Gråbo. Här har vi Gråbo. Den här är inte riktigt utslagen än. Men jag skickar med en bild så får ni se hur den ser ut utslagen också. När den här blommar, då brukar jag bli lite allergisk. Jag är inte allergisk mot någonting, men när gråbon blommar, då brukar jag kunna bli lite snorig och lite nysig. Den här är, nu ska ni få ett rejält bra tips. Den här är superbra att blanda ner i fet mat. Ska ni baka en pizza till exempel, så ta fröna och strö över som typ oregano. Och gärna hacka lite blad också och strö över pizzan. Eller vad ni nu än ska göra för någon mat som är fet. Har ni problem med matsmältningen när det gäller fet mat, så blanda ner gråbo i.